Hej! Här har du en lista på olika formler som vi har gått igenom när det gäller cirkeln. Den första formen, diametern. Diametern var ju den sträcka som går från ena sidan av periferin av cirkeln till den andra och går genom mittpunkten. Så den är ju två gånger radien, det vill säga två radier ihop. Omkretsen, hela vägen runt, är diametern gånger pi. Men om du inte vet diametern så kan du använda det av radien, alltså två radier gånger pi. Det vill säga ihop egentligen de här två formlerna. Och sen har vi också gått igenom hur du beräknar diametern om det är omkretsen du vet. Det vill säga om du har omkretsen så får du diametern genom att du tar omkretsen dividerat med pi. Då får du diametern. Så till följande gäller det alltså att ta reda på hur kan du beräkna arean. Det vill säga område av cirkeln. Hur räknar man area för en cirkel? Vad är cirkelns area? Det ska vi titta på med hjälp av en applet. Jag börjar med att rita ut cirkelns omkrets. Det vill säga den här svarta linjen. Om jag vecklar ut den så att den blir hela sin längd. Du minns formen för cirkelns omkrets. Det vill säga den är diametern gånger pi eller två gånger radien gånger pi. Så den här sträckan här är två gånger radien gånger pi. Och sen till nästa så tar jag och delar in den här cirkeln i sektorer. Här har den i 12 stycken sektorer. Om jag nu tar och omorganiserar dem, det vill säga att jag plockar ut alla de här sektorerna som finns där, vecklar ut dem på en rad, så blir de ser ut så här. Ännu har jag inte alla bitar i ett sånt format att jag har en formel för det. Men om jag skulle ta sätta alla de blåa bitarna in där i de där hålen som blir där mellan de röda, så får jag en sån där figur. Det börjar ju lite likna någonting kanske som vi skulle kunna räkna, men inte riktigt ännu, för det här är bucklor här uppe, så det är inte riktigt ännu tillräckligt bra. Men om jag skulle dela in dem lite flera sektorer än bara 12 stycken, om jag delar in dem i, ska vi säga, 100 stycken sektorer, så ser vi då först vecklar ut alla 100, märker att alla är mycket mindre nu. Och så plockar jag de blåa och lägger in där i utrymmena som blir mellan de röda. Börjar det nu likna någon bekant figur? Ska jag göra ännu flera bitar? Om vi delar upp det ända till 200 så ser du ännu tydligare vilken form det blir. Det här borde du kunna, för det här liknar ju en rektangel. Och formen för rektangeln så har du. Formen för rektangeln är ju sida gånger sida. Och den här sidan, det är ju radien. Det har stått det där R där hela tiden. Nu gäller det bara att fundera att hur lång är den här sidan? Jo, när vi hade röda och blåa utdelade så var det ju hela, om du tittar noggrant efter, så det kommer ju från omkretsen. Så hela den där sträckan är omkretsen, det vill säga det här är halva omkretsen hit. Och halva omkretsen, dela det här med 2, så får du pi gånger r. Det vill säga den här sträckan här är pi gånger r. Och den här sidan är r. Det vill säga arean för cirkeln är pi gånger r gånger r. Det vill säga pi gånger r i kvadrat. Det är formen för arean för en cirkel. Formen för arean är pi gånger radien i kvadrat. Nu ska vi ta två exempel. Beräkna arean för en cirkel som har radien 6 cm. Skriv formen, beteckna alltid vad du räknar. Arean är lika med pi gånger radien i kvadrat. Och så lägger vi in det vi har, alltså informationen. Att radien är 6 cm. Alltså pi gånger radien i kvadrat. Nu måste du använda dig av en parentes, för annars blir det inte rätt. 6 cm i kvadrat. Skriver du det här utan parentes så blir det pi gånger 6 kvadratcentimeter. Men du vill ju ha alltså radie gånger radie. Då måste du ha det innanför parentes. Då kan vi räkna 6 gånger 6 som är 36. Så det blir 36 kvadratcentimeter. Och sen tar du fram räknemaskinen och räknar vad är pi gånger 36 kvadratcentimeter. Och det blir 113,097 och så fortsätter det. Och det här avrundar du till två gällande siffror, 1, 2, alltså
110 kvadratcentimeter. Så gör du alltså om du har radien. Lägger det in i formen. Men om du har diametern så behöver du alltså räkna ut radien först. Radien är lika med diametern delat med 2. Alltså 6,0 cm dividerat med 2 som är lika med 3,0 cm. Och sen gör du precis likadant som i föregående uppgift. Betecknar vad du räknar. Skriv ner formeln. Det är bra att skriva den många, många gånger så kommer du ihåg den bättre. Och sen pi gånger parentes 3,0 cm i kvadrat, det vill säga radien i kvadrat, som är lika med pi gånger 9,0 cm i kvadrat. Och 9 gånger pi blir 28,274 och så vidare kvadratcentimeter. Avrunda. Två gällande siffror i uppgiften. Två gällande siffror i svaret. 2,8. En 2 där så håll den som 8. Så 28 kvadratcentimeter. Om du vill hoppa över det här steget så kan du bygga in det hit. Det vill säga det här, här på den här platsen så skriver du 6,0 cm dividerat med 2. Så slipper du den raden. Så får man också göra. Lycka till med att räkna ut arean.